komen in Hentadegen, als het iets meer hier mee is, stel dan maar. En we moeten veel abbilia om lekker met ons thuis. Zo ben je welkom in Hesseltima, Hessemeen. Tjus wel. Zit zo ja. Nieuw te Zitten wij zo.
Ja. Hallo. Hallo. Vad vill ich? Hallo. Det kan nära. Stackars då. Stäcka nära. En danser Ulrika. Velkommen ötsamol av familjemøte i Høtlen i Halse. Bæje til öll bøttene som her, og öll de voksne. Det skulle være hjertelig velkommen. Det er en spennende møte for dere. Og det som vi får først gjøre, til at vi får at bia sammen til god i himmelen, og man skal være vi i sær løtene. Så tar vi det sin frialig. Fær i himmelen, vi takker deg for at vi kunne komme sammen til at her var et møte her i Høtlen i Halse. Vi takker deg for at du er en veldig god. Takker deg for at du skapte hjørna og alle menneskene som vi har, og alt du skapte i alt fær. Takker deg for at du elsker oss, at du sender din egna son og dødger for oss. Og god, vi ber om at du må være vi som møter i Høtlen i dag, at du må sikna og alt må være ännu glädje sted. Och vi vånar att onkel må ha funnet till och jag säger löt. Det ber jag om, vi tvinnar bara och väldiga navnet. Amen. Så får vi det att synja är inte samman. Yes. Manglar och sankar komma där rännande här. Så är ni ordat allt att jag tycker. Hjärtligt välkommen launar. Alla vägen launar. Du går så långt hemåt. Ordat allt vi får synja synte samman. Vi får att börja vi att synja en sang som vi ofta synja i söndagsplanen. God så går vi med. I halvtid vi får rejsa oss upp. Rejsa oss upp. Synja god så går vi med. För texten i handen själv.
prisa det här god. Ikke PowerPoint. Vi hade jag med mig så chans att fatta mer jätte för man gör sig klar. Fantastiskt att synja samman. Dejligt. Och inte minst fantastiskt att ha så dejligt kor att han och orkester inte minst. Vi får att synja en sanka chat är en gentekor släpp fram mat och det är en förhållsvis nytt kor. Jag vill vara som ett trä. Tar man upp stand och gör tecken till. Om kan du bättre att det som är 18 för Jokon, jag ska tecken till visst det då, så tar jag sucha. Oppa. Och så är det jättekor i Gersväl.
Vi får... Ja? Hör man det? För att jag vill synja om Jesus. Jag vill synja om Jesus, min bästa vänner han är. Om jag slarvar så följer han med. Han är starkare än allt, och jag är Gud som är förtalt. Jag vill synja om Jesus, min bästa vänner han är. Om jag slarvar så följer han med. Han är starkare än allt, och jag är Gud som är förtalt. Han vill fägen och att ditt hjärta, men så måste läta han in. Han är vävaren sannleiken, jag vet att det geva vi. Jag vill synja om Jesus, min bästa vänner han är. Om jag slarvar så följer han med. Han är starkare än allt, och jag är Gud som är förtalt. Ta vid möta tro på lejka, så löj mig vad han är sagt. Aklar det är det vid här, Jesus är vår akklamar. Jag vill synja om Jesus, min bästa vänner han är. Om hjärta är lär så följer han med. Han är starkare än allt, och jag är Gud som är förtalt. Jag vill synja om Jesus, min bästa vänner han är. Om hjärta är lär så följer han med. Han är starkare än allt, och jag är Gud som är förtalt. Och jag är Gud som är förtalt. Och jag är Gud som är förtalt. Ja, så får jag synja en sang att rätt till Jesus ska få högsta höjd. Jesus ska få högsta höjder. Fullkomnan lovsång ena fer. Lät djur och himmel samman han upphävja. Och i bärta namn och iver ödlom ner. Vi fattla må ej mjukt vid hans fötter. Du jag inte ska börjas första knä. För tunga hjälta ska Jesus Kristus Herre. Son Guds vi prisa där och där. Du jag signe känt orden och ära. Tillhör det där, tillhör det där. Jag signe känt orden och ära. Tillhör det där, tillhör det där. Du som är god, Herre och jag värnar. Jesus ska få högsta höjder. Fullkomnan lovsång
Jesus Kristus Herre er. Och sonur Guds blir pröjsat här och i där. Du jag signen känner den och äran. Tillhörer där, tillhörer där. Att signen känner den och äran. Tillhörer där, tillhörer där. Du sonur Guds, Herre och jävlar. Tusen takk for det, Kassia. Takk for det. Sannsyn. Nu talar Clement Eliasen. Clement Eliasen og Lørvik. Gjør så vel, Clement. Kan det ena som vi där önskar jag tosa på sjur 5. Mosebok kapitel 6 om något som man kan kalla för familjemöte till Moses. Och det kallar ju så just när du att han där en tosa han till ödsom till mammor och pappar och till barn och till ommor och appar. Och i sån här brotten som vi får att läsa här ser Moses för sig att barnen får komma till föräldrarna och för att spyrja dig om god och om åransara. Och han säger så just när ta i son och i framtiden. Spyr till. Hur det vi vittnesborden och fyrköpan och boven i Herren godtäckare har givet ikom. Ta skall du svära sina till honom. Och så kommer en förklaring. Att här vi vittnesborden, fyrköpan och boven tar lever främmande i åkara öron, men tänk bara också om det som bibeln Moses månten och vid porsterna och offren och så vidare. Och han helt det var gott att ta oss om det, och det är också gott för oss det att ta oss om åkara trygg, om det som ger i åkara samkommen, vid åkara böten. Man kan säga kvart era spyrje om. Det kan för exempel vara bibellästare. Det kan vara att barnen kommer och spyr. Vad det som du läser om kvart det och jag säger bøkene? Hva kan man spyrja om? Jo, altså, og så gjør vi sånne mer spesielle ting i akkurat samkommen. Litt man skal ha vært i en akkurat ferien, så vet man at vi tar henne balje, men hun rævlig større, hun nekst større enn hentan. Hun også nekst større enn hentan, og ofte bygd nere i gulvet. Vi kallar det för kärre. Och det brukar vi ta vid döpa folk. Fer man på i kärre, det är så störst. Fullt av vattnet. Och så blir det han som är bi om döp, han blir lagt ner i vattnet. Och uppåt. Och det mest att man gjottar om man hör Jesus till. Och här ger vi ju att det är en löjker kan man säga. Och här kan vattnet spyrja. Hur är det nu vi är som vittnesbord? Och tack om vi svära. Jo, årsøkene vil lette å kunne døypa, tog vi vittna vid høyre herren til. Og et annet som vi da syngerer ofte av møten sondag, det er vi tar det sier ikke alltid så i utlanger, men vi tar vøyn, og vi tar brei, og vi brøter det. Og så færre alt det tryggvann i faser og etter lysendraut. Og vi tog så minnas vid deg og opprørelsen Jesus vi minnas hva han har gjort for oss. Og ta kan man umynda seg at det samme at sonetøyen, døttertøyen kommer og spyr. Hvordan det vi som breien og vøyene som til teka av hva sånn det? Hva mest det? Og så hever man samrøvene her.
Och det är omätliga tydningar mycket. Jag vill hålla fast vid det här. Att komma trofast till att täcka breinen och vinnen. Och att de som kommer till trygg, trofast, lätta sig döpa. Så du fast till samrövn. Och vad är det nu vi är här? Vi är som vittnesbord om Herren. Och ja. Och somlös, ja. Så att jag börjar vi läsa det här som det ständer här i 5 Mosebok kapitel 6. Moses säger i de första 3 verserna. Han säger: "Hetter bojene, launar och fyrskipanar, och Herren godtyckare har avlagt mer att lära tikkon, och som de skulle liva efter i landet, och som de fär in i, och som de skulle täcka i åken. Så du skal öttast Herren godtøyn, og akta etter ødlån loven og boven hans som er gjevet der, bei to og sonar tøyn og sonar tøyn, atler der du lever, ta skulle der tøyn over mennesker. Høyr Israel, og akta vel etter å halta deg, så ter gang gengast vel, så de kunne vaksa størlige tale, så som Herren god fedra tøyne har lovat her, i landet som flyter i mjölk og honning, til oss i øyelige av landet. Legg til mest til sier saknårene som han brukar. Disse 5 saknårene. Om årgods og god. Han sier om at læra deg. Han sier om at liva etter tøymon. Han sier om at øttast Herren, om at akta etter tøymon, om at høyra og halta deg. Så Moses han sier her at årgods til nekka som vi tar tørv av at læra. Att jag vill säga att det är något som det kräver en avvuxen insats att sätta sin oj och att do att livet. Det ständer här att Herren han avlägger Moses att lära folk hesa lov. Och så börjar det som jag har kallat för familjemöte som Moses. Här som han för att tåsa vitt dig om hese tingene. Och ösn i det så är orgos något som vi tar törv av för att lära oss. Kommer ikke av seg selv. Det krever en av en innsats. Og vi kommer først og fremst lære det vi sånn at lese selv vi ser bøkene. Og de som er bøten, de kan komme søndagsskolen, og lørdag hver vik og lære. Man kan komme samkomne av et sommål. Her lærer man. Man kan lørdag til utvarspen, vi skjønner ut, sjønvarssendinger, YouTube og så videre. Man kan lære. Og Moses kommer sånn inn at det er en annen måte man kan lære om årgodsøysene. Det er fra sine foreldre, fra sin mamma og sin pappa, sin ommon og abbon. Og ta i bådskapen kommer fra tøymon. Ta den særlige bådskapen, til han kommer fra tøymon som er gavete, og som to er gaver vi, og respekterer om annars alt er som det skal være. Og Moses sier at årgods er noe som vi skulle livet. Det vil si at det er noe som øyre være en integrerar pastor av akkurat liv. Det är inte som det som öde där man köper McDonald's en add-on. Det är inte några eika som kommer av sånne där. Det är en pastor av akkurat daglig det. Och han säger att vi skulle akta väl efter att halta hese ting. Det vill säga vi stora omak vi som tänker någon att halta och till år Herrans. Och han säger det pura grått att ändamålet vi är lärda om någon. Till att vi skulle lära att öttast god. Det vill säga lära att det var rätta viring för honom. Då är det till god är inte bara ett tänka som man kan välja att intressera sig för eller inte. God är hin vält och all mått över goda som vi öja att öttast och ha viring för det. Och den här huckboren, i den första huckboren kallar skriften att öttast god. Och ändamålet vi öllnes ner är att åkon ska gängast väl, säger han. För att vi skulle komma livet att gåva livet vid gode. För att vi skulle njuta att gåva livet både här och ta kommande. Och han har inte givit oss sina lov och så sitt år för att täcka glädjen från oss och för att göra livet torst och surst så som onkel kanske huxar. Nej, först emot för att ge oss att gåva livet. Han är skapare oss. Han känner oss bättre än näkar annar. Han älskar oss mer än näkar annar. Han vet bättre än näkar annar. Kvön vi den löjen ligger till att gåva livet som vi honom. Så säger han vad är från 4 versen. Hör Israel, Herren god okkara, Herren är ein, och du skall älska Herren godtun av ödlon hjärstatun, av allar saltun, av allar styrketun. Hesi år som är det avlägget här, skal du gøyma i hjertan.
Du skal prenta deg inn i bøttøyne. Vi har tås om deg. Bæg tøy du sitter hjemme vid hus, og tøy du gonger av venen. Bæg tøy du leggst, og tøy du først opp. Og du skal binda deg som tekjen om håndene, og de skulle være til som minnesel av pannene, og du skal skriva deg av dorastavnar i husetøynen og apostortøyne. Og de skulle akta vel etter båven herrens godstykkere, vittnesboren hans og fyrkibene hans som han har givet her, og du skal gjøre det i rett og godt i egen herrens. Så det kan gengast vel. Og du kan komme inn i et gode land som Herren vi øye har lov av fedren til å takke deg og vi til at han reker ut for det her, alle fortjenter til henne, så som han har sagt. Dette første, Høyre Israel, Herren god til Herren øyn, og du skal elska Herren god til av alle hjertetøyene og alle saltøyene og alle styrketøyene. Dette er det som Herren Jesus kallar i for hitt første og hitt større bøy i lovene. Det er det mest grunnleggende i akkurat virkiften vi god. Du skal elska god, og det skal du gjøre av din innaste menneske, av ødlån alve, og vi ødlån til ressursen. Og det er verste grunn da. Hvordan elsker god? Vi ødlån min ressursen, av ødlån alve, av min innaste menneske. Av ødlån hjertemunnen, og av alle salmunnen. Det er mer vanligt å huske det at kærløs er til som til et innskott, til noe som kommer og alltid utenfra, og så først du vitt, ja. Du sørst en eller annen vekkere person, du vil skåtene vi kommande, og så fylls du vitt, ja. Det er ikke så løs skriften taler om kærløyga. Ta en her brukar et saknår, og sier, du skalt elska. Du skalt elska Herren godtøyn. Du skalt øttast han, og du skalt dorska han. Og Moses sier altså her, at vi tar åbert av å bære etter her årgods vujere til akkurat bøten. Så var det veldig at jeg møter eller vreka. Det er alltid tar egna. Det er alltid opp til hver nøgnstekken. Men det er akkurat åbert å bære etter vujere til akkurat bøten og at jeg var ta om møveløyken for å arva etter gauva løyve sammen vi god, etter sikna jeg løyve sammen vi herren. Og det må vi ta og arbeide av. Det kunne vi ikke bare lete opp til feltgjøyder, til ånder. Og tog ikke Moses lykkes inn av, man kan si at det er pedagogiske aspekter av oss nere. Han sier at det er antallige liv, ja. Det må ikke enda som en sort privat hjertemål som vi slett ikke kunne ta som vi ånder. Men tvørstere møter. Han maler opp for dere til som stender her, at det er år som i det og anlegget her, skal du gå inn i hjertan. Du skal prenta deg inn i bøttøyene. Vi har tås om deg, tar du sider hjemme ved hus, og tar du gonger av venen. Vet tar du leggst, og tar du først opp. Du skal binda deg til som tekjen av håndene, og det skal være til som minnesel om pannene, og du skal skriva deg av dorastavnar og porsen i husetøynene. Dette mestjer at vi øya at kunne tåsa vi okkar egna bøtt om Herren, og vi øya finna høver til å tåsa vidt deg om det. Og det kan man gjøre, altså ta det helt små, så kan man lese for dem på Sjurbatna Bibelen, man kan bia vidt dem, ta det for sång, og at det grulla lykka til å gjøre, det kunne alt gjøre. Ta det blod større, så blir det på en annan måte. Og jødene, tar av tidsis i årene i øylebøk stavlig, tar binta forskjellige på oss, ja. Det er litt skriftstående her, og binda om pannene, teflem, og så gjør det om armene og sånt. Jeg skiljer alt det her som man tåser om mer som det man kan se pedagogiskt och memtekniskt. Forskjellige måter man kan göra och på samma måte det att du kunde lycka gärna också om att du kan ha en kross om halsen, inte sant? Jag brukar inte alls så nek, men det är näka, det är mint. Du kan ha krossen. Och du kan ha kan man säga en screensaver och telteskotchen en bakgrund och man kan också bruka en t-shirt, inte sant? Sistern har gjort det så armmöte. Det fløt ikke sikkert i løtningen, jeg tenkte det for ikke gikk vel. Ja, det gjør det. Ikke nøyt, man kan kjøpe t-shirts, så gjør det. Man kan gjøre, man kan finne på alt mulig for å løyte opp høver til å tåse vi sånne bød og øynånder om Herren. Han som gjerne vil, han finner visselig at høver til å tåse vi sånne bøden. Om det her, det er dyra bæraste av ødlån som vi øya. Og Moses, han ser i fyrir seg
av bøten og vaksen til færre komme til all. Og ta færre blivet til en hotekande samrøv som vi får lese vågjer om nå fra vers 20. Her stender disse underfulle versene. Ta i sånertøyen, i fremtøyene spyr til. Hvordan det vi vittnesbordene og fyrirkjøpene og bovene i Herren godtykkere hever givet ikke? Da skal det svære sine tøyene. Vi var stræler til Farao i Egyptalandet. Men Herren lødde oss ut vi sterskere hånd ur Egyptalandet. Han gjør det stor og øyende tekjen i Egyptalandet. Og Farao og alt hos hans er bønnfri egen okkara. Men okkon lødde han ut heian, og han førte for å føre okkon inn i landet som han vil øye hei lova fedren okkara, et djev okkon. Og Herren alle okkon at halta allar hesar lover, at øttast Herren god okkara. Så at okkon kunde gengast vel, allar deir, og han kunde halta okkon av løyve, så som hier til ville være, og det skal roknas okkon til rettviset, til vi akta vel etter å halta ødlise på, og hesar för jag har Herrens godsaker så som han allekt och det här verkligen några vittnesbörd. Det är ju sövan om att Herren har gjort för oss. Så som tänker fortalt vanna, så och vill sin analys. Och Moses han ser fyra sig så då bara lötna ta i den kommer den samtalen i le mellan föräldrar och barn. Hur så är det nu vi? Så är det nu vi är sån här. Och till barnen, nekva tyckon. Nej, vad tycker du? Oj, jag ganska mammor. Mammor och pappar och ommor och appar. Som kom till trygg för Jesus då det var helt ung. Eller sådana. Och som har ganska upplevt Herrens trofast i jorden ett längt liv. Som jag har upplevt att vara båda i jorden. Jag har metaliga svarar och troplar omstöver. Det skulle du få spyrja dig om. Det gör som är bötterna som Moses talar om. Det skulle få spyrja dig om. Och jag visar jag många tekon till för höra om att Herren har gjort stor och avmätlig verk och tar löjve. Hvis det nu var mina böt så kunde det spårsår som vad var det som hände ta länka på döpter igen här i Lorvik kan kallt han det. Vad vet jag för något? Vad vet jag för något att föräldrarna kommer jag skilt att det stod ut i göten i Käppmanhavn och som går sanger lär kvällt. Vad vet jag för något? Går för på mun vi och man cyklar vid Olas i 2 år till han nu är gammal. Vad vet jag för något? Vad vet jag? Hur är det vi är dopen någon som vid första samkomna? Hur är det vi är brejen någon och vojnen någon till täcka av? Och hur är det vi ser Bibeln till läser i kvant det? Därför jag svära. Hetta Ekos höjlaja och siknaja år. Vi tjökna hetta vi hörst herra till alla till mitt hjärsta. Ordentligt ofta. Bönlös. En bådskap som är ånga ärestan i höjrhusen höjme. Fotlar av stärskare tröst och möjning. Ta i sånartun i framtiden i spiritet. Hur är det vi vittnesbord någon, fyrkipan någon, boven någon i Herren godtyckare i givetikon. Ta skall du svära sina tunnan. Vi var träler till Farao i Egyptaland. Han bjärgar jag. Ta i sånartun spiritet. Till dötter till. Hur är det när vi är sån här? Ta skall du svära. Amen. Kåre synger en sang som man kanskje kan huske seg tenken inn som klæven der kan du ta om. At vi blir spurt hvordan Herren med oss og vi fjerde tjøkken i mis liv noen, så sier Lileie at han meg helt fast. Tog så høyt han elsker meg, han meg helt fast. Sankre bya søsner, tjøkken trunna gavastrui, han meg helt fast.
Jöknum tjunnar gåa strui Han mer heldur fast Jöknum lysins röndar tui Han mer heldur fast Ta Guds kärlek gajsa Kvör och lån chamrast Renna tarnar kinnuna Han mer heldur Han med frälse fagnar där Han heldur fast Onga blätt han om ser Han heldur fast Lyften han halda vid Och förträtter rast Her mest av vid Han heldur fast Han heldur fast Han heldur fast För så högt han älskar mig Han heldur Kristus han lever fast Han heldur fast Öll mörk för sig Han heldur fast Varför det full och bön Han heldur fast Ta mig till min människor Kommer komma Han heldur fast Han heldur fast Du så högt han älskar mig Han heldur fast Han heldur fast Han heldur fast Du så högt han älskar mig Han heldur Stora takk for det. Velkommen sang. Og vi får stå en like, så halte jeg at vi lukker for å synge Jesus best i badnene. Og få noen andre sanger opp ved meg eisene. Vi får reise oss opp, halte jeg. Jesus er best i badnene, så får jeg tog at jeg gjør klart til som skulle gjøre leiken at han. fast
Så får vi alla teknikken på plass her. Så løys, ja. Jo, henter akkurat. Ja, en blad dukka her. Oi. Hei, Atle. Her var Atle. Og hei, Ria. Hei, hva er det kjekt? Dette ser ordentlig godt ut her. Hva held du mine ballon? Mega flott. Halla det kjøpet der. Rævlig, ja. Jeg er så spent. Vet du hva? Nei. Jeg Atle mer. Vet du hva det er Atle mer? Nei. Jeg Atle mer, jeg kjøper meg en ballon. Og så Atle mer en ballonfyr. Ballonferie. Hva først du? Jo, altså. Jeg Atle mer flink på ordentlig lengt opp etter. Lengt opp i himmelen. Vi ballonene. Ha? Oppe i himmelen? Altså, helt oppe i himmelen til Jesus, pappa. Vi en ballon? Ja, det er Atle meg. Men det blir ikke til. Jo, selv om det blir til. Jeg er her til. Kom. Er du? Kjøp du ikke vi? Jo, ok, jeg kommer. Ja. Helt du passer du i? Ja. Jeg synes du så. Her var akkurat plass. Hva skjer du? Nei. Er vi da i nu, Vannbjørn? Ja. Kanskje, ja, lika hjelp at jeg var sentrert. Ja, gå hjelp. Det ser, ja. Ja. Jeg har ikke hjelp til bedre, du? Jo. Hikk, så les der. Nu sitter jeg eppet. Og her er det ikke her. Oj, det är så läckert. Det är gott att du gör det. Ja. Men vad du kvart? Nu får jag att täntra gassen. Och så får vi upp efter. Ja, kom. Helst det? Är du klar där? Ja. Är du klar där? Ja, kom. Helt du fast? Ja. Okej. Då får vi längt upp. Kom. Upp. Ser du? Husene? Ja. Oj, 2, 3, så er vi helt sykt opp i himmelen. Er bencheria? Vi er i alt og lengt oppe nu. Ja, du er stått nok så blaver i hatten nå. Nei, det er så kast. Jeg har alltid kjøttet og rattet veveren. Nei, Ria. Og i himmelen er det alltid sol, men her frister. Alltid skal du være så bengen. Hvor er du alltid så bengen og i buks? Det er streven. Du har noe vi på det. Men Ria? Ja? Nei. Jeg halte ikke vi får opp, Maira. Nei. Jeg halte at hun får nye nå, Ria. Vi får nye. Nei. Vet du hva? Jeg glemte å kjøpe gass. Nei. Ria, hikk her nere. Ja. Jeg så ikke en hund. En hund? En hund er her. Sørst du her nere? Ja. Høyre du? Hunden græter. Vi må få joss på noen. Nei. Vi er slett ikke tydelig sånne grenjus der hundakvastbar. Ikke her? Her er en handel, her Ivra. Ikke her? Her kommer vi kjøpe gass. Ria, vi må jospa. Hva feilar hundur? Hundur, hva feilar? Det som hände, jag var och rann en maraton där. Och så blev jag så rädd tystor. Och så var rännan ut till handeln och så en handel där bara och jag kunde köpa och dricka och vad ska jag rann så kött. Jag kraschade på det skyltet och koppade i det och brottnade och hans han blev så rasande över mig och jag bröt det vägrasta skyltet som han åt. Han var inte blöjor, kan bli attla.
Hikk, her handlen. Her handlen. Yay, vi kan kjøpe gass. Kom. Nei, gåa. Du var ikke gassfrøs, mann. Han stångt handlen. Stångt handlen? Ja, han var så rasande spinnande i år. Og han tog ikke åpna handlen atter for jeg har fikset det. Og det dog jeg slett ikke. Jeg har ikke en gang hvor det henter. Jeg bare sånne lappar og så ringte jeg bitte når jeg vet du. Bare lappar? Ja. Ikke lappar, men lappar, ja. At det skilt i her. Nei, det ser ikke godt ut. Jeg har alltid heldig ikke at jeg dog jeg gjør det atter. Nei! Hva skal vi så gjøre? Tror ikke skila som kjelte noen. Jag kan ständigt det. Då det där läsa det. Är inte skila ordentligt, va? Ja, ungen sannlöjde och ett landa. Vad ständer det? Ja, men är nog snack bötten här, Ria och Atle, så går hjälpa dig kon. Ja, kom dit. Tog man till att hjälpa? Tog man till att hjälpa? Ja. Ja, vi manglar gas. Vi ska upp himmelen. Ja, och vi får få hjälp. Mig är ståkställer Atre. Ja, för vi om vi finner Ska vi få? Yes. Så Nu kan är få vi på skärmen. Ja, kvart år skulle vi börja vi. Ska vi få spyrja onkel Bud? Ja. Ja, kom. Ska vi få spyrja kvar är det i bötterna? Kvart för år skulle vi börja vi. Här är en dronker. Ja. Kassan ser fritt ut. Okej, årene. Kom vi. Ja. Her er mer og til og ferien løyve sannløygen sier kjemur veveren ånden og og fri. Er det annekar som vet hva for år vi skal... Ja, jeg er fingeren oppi her. Ja, er dere klar? Jesus. Jesus. Hva er Jesus? Her. Jesus, halda ditt her. Er det lekkert annar som kanskje vet? Ja, jeg skal. Mor? Og en finger træt. Det er då. Løyve. Løyve. Börja da vi Løyve. Løyve er her. Her er en Jesus Løyve, rikket her. Hæ? Jesus Løyve. Jesus Løyve, hva er det her igjen? Her er en finger træt. Er det veveren sannleggen nå? Er det veveren sannleggen og Løyve, hva nå? Nå kom byrjana. Hon dotter som nekk år. Takk for Er det. det veveren? Dette her er ordentlig nekk skriva av her. Men ikke nekka ilt hun tror. Er det annar finger oppe? Her er nekkbøtt. Ja, her er en finger her. Ja. Ja. Hva sier jeg så fingeren? Er det veveren? Jeg kan slutte årene. Ting går røysa det kan opp hvis det så ikke er foreldre. Oi, nå må jeg takke nye det. Det er røsk, helt det ikke? Er det veveren sannleggen og Løyve til godset så er rett. Er det nekker som vet det neste året? Onkel Øysten her framme som vet. Ok, Så spyr dere her framme med meg. Eller her er dere her. Ja, vet du? Ikke ordentlig enn. Er det annar finger her? Her er en finger. Er kameraet vi? Kamera er ikke ordentlig vi. Så gjør det nå? Ja. En jetta er her. Ungen. Sannleggen Løyve. Ongen. Ongen var her nere. Ja. Det var rett. Skal vi kjenne en klapp? Ja. Ongen. Er det fingre træt? Her er flere fingre. Nekk ved fytte fingre. Ja, her er ordentlig nekk som kommer vi fram vita oppgårst. henta ved. Her var en finger. Ups, kamera i det. Skal vi? Er vi? Ja. Kommer det lengt? Ja, det går ordentlig godt. Kjemur, sier han. Ongen kjemur, ja, det skal nok passe.
Ungen kommer. Ja. Ja, klappa vi. Yay. Nästa. Nästan lyget. Säger. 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 Kjemor säger. Jag halde säger. Kjemor säger. Akkurat i mitten här. Ja, här är en finger. Till. Till. Ungen kjemor till. Till, det var rätt. Åh, till kvann. Och här är några fingrar. Ja. Ja. Färgen åtta vi bär. Till färgen. Då hör till er. Det var så näck och färgen. Oj. Nu säger hon öll åren. Färgen, vad säger hon åtta? Hon säger, nu måste jag säga en ordentlig här. Hä? Sitter Anna för träd. Kjemor färgen åtta vi bär. Kommer till färgen åttan vi mer. Ja. Passar det var en björs? Jo, det passar faktiskt. Är vi Leo nu? Nej, det tror vi börjar Vi är inte Leo än. Vi börjar. Det är faktiskt. Så långt jag bojer ska Färgen åtta vi bär. Oj. Kom nu. Här är en fingerträd. Det tror jag. Säger Jesus. Säger Jesus. Faktiskt börjar vi ett försök. Vi börjar vi att jag säger Jesus, var så, men vi gör så. Vad ständer det? Vad ständer så? Jesus säger. Jesus säger. Det kom första. Ja, det har sen det loppes lite att det är. Ja. Men det är gott att det hjälper oss. Ja. Är vi Leo nu? Och vad ständer det här? Ja, vad ständer det? Ska vi ta här? Ja, det då väl. Det du orkar gott. Johannes. Passar det? Ja, Johannes. Ja, Johannes klapp. Yay. Ja. Johannes Kadmar. Och så ett här. Fyrstan. Johannes Fyrstan. Fyrstan. Och så ett, ja. Passar det? Och så verset, det passar östne, ja. Fyrstan och vad som är? 6. 6. Är vi Leo nu? Ja, vi Woho! Ska vi göra bötten och klapp? Klappa. Det var flott. Tack för det. Tack för det. Nu kommer vi till färd till bagas. Till nu är det Leot och Örna. Och varskväll så vi har vi kört till himlen någon. Ria. Ja? Hick fast entra kästen hon. Du är så ett labb och ja. Kom nu. Jag är det vävren, sandlagen och Louive. Ungen kommer till färgen utan blir mer. Ja, vad om det? Det vill säga, Ria, att Jesus är vävren till himmelen. Inte ballonen. Ballonen för att kunna ånka vi. Ha? Hur ska vi så göra? Hur ska vi så släppa upp i himmelen? Yes, pappa. Jag vet inte, Ria, men Jesus säger att han är vävren. Okej, jag helt att Jesus, alltså, Jesus var en pappa, inte en väver. Kan det här säga? Vad halda dit bötterna? Kan vill jag säga att Jesus är en vävor? Den läkare som vet. Vad du pojkar är så, ja? Kan du säga att du är? Det menas du näka rättning av att Jesus inte bindar sig en väver, men om vi tycker han så kan vi finna väveren som till himmelen. Ordentligt flott. Det är akkurat det. Om vi trycker på Jesus, det tror vi släpper till himmelen. Vi måste trycka på Jesus. Och så kan Jesus bara säga vi och alltid. Skiljer du det här, ja? Okej, och ställ sig, hvis jag trycker på Jesus så släpper jag himmelen. But nu? Nå, inte på nu. Vi må först börja till Jesus kommer efter oss. Men hvis vi trycker på Jesus, så har vi Jesus i hjärtan. Så kan Jesus bara tja oss alla tøyene. Det är ordentligt gott. Helt stærre, ja? Jo. Ja. Och vad är det vän? Nej. Vad ska vi om Björn? Ja. Jag trycker på faktiskt. Ja. Gjørst du det? Det er ordentlig godt. Jeg tykker også det, hva skal stendre på det, at han skal ångkande slippe oss, og ångkande fære fra oss.
Det är ordentligt gott och det som ständer i Bibeln, det passar faktiskt. Ja. Ja. Og jeg trygg vi eisne. Og vet du hva det er? Og jeg kjenner en sang som akkurat som at det kjelt i her. Han så, vevåren, sannheten og løyve. Ja. Hæ? Jeg halte at bøttene du var mega vel å synge, Atle. Kanskje bedre enn du. De synger så godt. Ja. Jeg hørte det, Jan. Skal vi få synge den sangen, Øt? Kom og synge han. Så vi da stemma, oi. Han så god. Ja, nu vet vi hva det verset betyr. Veveren sannlagen løyve, ja. At det Jesus som veveren sannlagen løyve, og så vi trykker og be Jesus gå inn i åkere hjerte, så han vi åkken, gjør noen alt løyv. Jubi! Og så slipper vi til himmels. Jeg vil si med Jesus, og ikke vi en ballon. Nei. Nei. Jeg tok feil. Ja. Ordentlig godt. Vi får stemme, og jeg synes jeg veveren sannlagen løyve. Ja. Veveren sannlagen og løyve, Anki kjemur til fægeren utan vi mer. Veveren sannlagen og løyve, Anki kjemur til fægeren utan vi mer. Veveren sannlagen og løyve, veveren sannlagen og løyve. Veveren sannlagen og løyve, Anki kjemur til fægeren utan vi mer. Veveren sannlagen og løyve, Anki kjemur til fægeren utan vi mer. Veveren sannlagen og løyve, sannlagen og løyve. Wow, det var flott. Det var rett flott. Ja. Skal vi ikke sitte øyne der til dere med kjære? Jo, helst jeg synes jeg vel vi. Jo, ordentlig godt. Jeg har også en mann der Kalle til Josefik. Ja, han tar vi ordentlig vel. Jeg elsker den sangen. Hva er det nå, hva han gjør? Hva er det sangen nå? Vars du ikke? Vars du hva han nå? Ok, Kalle til Josefik. Det er teatret Jos. Er det noe Josef du akkurat det finner? Ja. Nemlig, ja. Jesus. Det er Jesus som Josef. Ja. Kalle til Josefik, og nå skal det lyse bjerst. Kanskje vi må vise øtlån at vi og jeg Jesus hjertet noen. Hvordan gjør man det, ja? Hva står det, ja? Eller Atle? Vi kan synge om han, og vi kan vise øren å være god ut deg, og vi kan være glede og hjelpe øren. Her er vise at vi og jeg Jesus hjertet noen. Men bønner vi oss jo. Och det är det och vi har fått det skällte i ordan så. Talet av Josefik. Ja.
Nå er vi fra Sintja, Sanchen. Lät okkur minnast. Lät okkur minnast ut fullgjörda versk. Salve still, syng lov og prus, med stia vil håndtu. Sing lov og prus, med stia vil håndtu.
så gode tonleggere og deilig kors. Men alle går lød å få en enda. Vi får synge at den siste kåret kommer til oss om Jesus. Og vi får at synge hva bøtten svære at de har spurt om hva de hadde gjort hvis de møtte Jesus. Kommer til oss om Jesus. Jo. Tusen takk for all tid som har haft en leiklod i det. Vi takker Bethesda Kornon for det gravegra sang. Vi takker Evier for at strømma møte, og vi takker Lintene for at utvar for møtene. Tusen takk for det. Vi skulle begynne på en. Herre, vi takker deg for at vi da kunne være sammen i høtlen der. Herre, vi da kunne hørst to et år vi til alle herre, og Herre, vi ber herre at det som bådskaperen han ikke bare for at vi bor noe, men herre at vi skulle ta han til dere herre til to innskjer at vi skulle skilje etter at to elsker dere og to her var en stor ahoa og at fortelle dere for to og hvordan du elsker dere. Sikna to
allt som här i det, signa till dig som sitter och hittar och lusta. Efter möten här och vi ber här att du måste söka till för nästa gång som hon törvar det. Vi tackar dig för den stora nöj och till namn i amen. Mötet nu liot, men till vi har några basar och i gamla hötlen eller 18 här som stålar resonerar. Väkolage.f och visar syndrom som tillför fram här. Emmaus Bibelbrauskaj har ett år vid tillför som de säger hava och folk kunna komma till. New Transmission har en kundegarbas. OM har en syndrom kunningan bor i här standa folkgeisne. Logas Bogasöla har en bogabor. Och så ska vi säga att klockan 8 i kväll tar jag möte i atter och tar jag på testakor via för träd. Och i morgon klockan 12, hvis det är några böt som inte kommer att möte i atter, så klockan 12 i morgon är det badnamöte här i hötterna. Tusen tack för i kväll.